Att internetappar i mobiltelefonen fungerar är något vi tar för givet. I miljarder Android-telefoners operativsystem finns det programkod som gör att datapaketen hittar till rätt ställe. Visste du att en av upphovsmakarna till detta kommer från Uppsala och tidigare varit medarbetare vid SLU? Det här SLU-arbetet tillhör absolut de som fått mest spridning över världen. Men hur fungerar det egentligen? Hej, jag heter Robert Olsson och jag har jobbat här vid SLU tidigare på datoravdelningen. Och jag har varit en av pionjärerna som har byggt upp kommunikation här vid SLU. Och också det arbetet har lett vidare till en del projekt som har blivit väldigt, väldigt stora och som har lite grann överraskat oss idag. Och det här lilla inslaget kommer vi att berätta om de framgångar som vi har nått med det. Och det vi har gjort inom ramen då när vi utav vår utveckling och forskning utav Ultunas nät, så har vi implementerat internets routinguppslagning i den infrastruktur som vi använde här på Ultuna tidigare. Routinguppslagning, det är alltså en grundläggande funktion hur internet fungerar. Så fungerar inte routinguppslagning, då kommer inte paketerna fram. Och för att det här ska fungera så måste varje destination måste ha en adress. En unik adress som man kan skicka till. Och det kallas en tilladress eller destinationadress som finns i varje paket. Och i gatewayerna eller i routrarna som man säger på internet, så finns då tabeller, långa tabeller över de här olika adresserna. Vart, vilket interface, vilken utgång, vart ett paket ska skickas. Och den här processen kallas routing. Och den här är ju då helt kritisk för att internet ska fungera. Och flera gånger under internets historia har det varit utmaning att man har inte hunnit slagit upp paket så att de har kunnat levereras. Och det vill säga, då har vi inte haft något internet. Det vi gjorde, det var att jobba med Linux, som då var ett ganska färskt operativsystem. Men vi använde det och det var i behov av då en förbättrad routing-uppslagning eller IP-uppslagning. Och vi fick ett litet team med tre personer. Det var jag, en kollega som heter Jens Lås här från SLU och Hans Liss ifrån Uppsala universitet. Vi arbetade ungefär ett år och med av kontakter och av tidigare arbeten så lyckades vi få in det här då i Linux operativsystem. Först som en option och sen som då det som då används utav alla distributioner. Utmaningen i routingen att få det är att få skalbarheten att fungera. Tabellerna måste hållas korta och uppslaget måste gå fort. Och en stor del av den forskning som har pågått runt nätverksforskning har då varit att försöka få till bra mekanismer och bra algoritmer för detta. Och många företag har varit involverade i detta och man har givetvis försökt patentera olika uppslag och så vidare. Och i vårt arbete så använder vi en algoritm som för implementationen som kommer från KTH. Två forskare där, Gunnar Karlsson och Stefan Nilsson. Och vi tog den som utgångspunkt för vår implementation i Linux-kärnan. Och Linux-kärnan är alltså en grundmodul i operativsystemen. Och som vi nu vet så används också Linux i väldigt många olika applikationer. Kanske era tv-apparater, mobiltelefoner, små inbyggda system. Så där finns alltså grundalgoritmen med. Och det är den algoritm som vi har skrivit och som har sina rötter då här på SLU.
UU har varit involverad och KTH. Och som sagt, det är ett av de mest utforskade områdena vad det gäller internet. Och i ganska många år har vi nu försökt världen med routinguppslagningen. Och så vi har haft pole position i väldigt många år. Och jag tror att det, för många är det väldigt okänt att vi har en bakgrund i detta.